God morgon internet! Du och jag vi, vi älskar ju internet, eller hur? Eh, men det finns nog två saker som vi kanske hatar, eller i alla fall tycker väldigt, väldigt illa om. Det ena det är sajter som blir hackade och crackade när deras medlemsregister med användarnamn och, och telefonnummer och lösenord och i värsta fall kontonummer sprids för vinden. Det gillar vi inte. Det andra vi inte gillar är lösenord och lösenordshantering. Jag vet inte hur många gånger liksom den frågan har flutit upp i olika workshops och sådär. Att man liksom sliter sitt hår över lösenordshantering. Eh, och Det här aktualiserades för mig nu av två skäl. Eh, det ena det är att det går en story nu om hur Facebook har Eh, påtalat för sina användare att de ska slå på det som heter tvåfaktorsautentisering. Jag kommer mer till det sen. Eh, och då, då bland annat bett dem om deras telefonnummer och att man sen då har använt det här telefonnumret för, och, för att busa. Och det är ju naturligtvis inte bra. Men det är ännu mindre bra om vi ska börja betvivla tvåfaktorsautentisering och att det är en bra idé. så att Därför så tänkte jag att vi måste prata om detta nu. Det andra skälet att det här bubblade upp, det är att jag nyligen fick ett mejl jag tror det var två dagar sen, fick ett mejl igen från en tjänst som heter Have I been Porned? Eh, Eh, och, och Det är alltså en tjänst som eh, konstaterar när min mailadress hittas i någon av de här eh, hackade sajterna, läckorna, liksom så här. Om min mailadress dyker upp där så får jag ett mail som säger ditt, ditt konto fanns i den här, i det här hackade eh, sammanhanget och du kanske ska ändra ditt lösenord. Och två saker som eh, fick mig att tänka på lösenord just nu. Eh, och då är det så här, Uh, ett, ett par råd jag skulle vilja ge när det gäller lösenord. Det första är att faktiskt signa upp för den här tjänsten som heter Have I been pond? Uh, P-W-N-E-D Have I been P WNED. Eh, signar du upp där så kommer du då alltså få notifieringar när det sker nya sådana här läckor och ditt, din e-mailadress dyker upp där ute någonstans. Eh, som du alltså har använt då för registrerat konto. Eh, och det är en sån här bra veckaklocka, en påminnelse som man får hela tiden om att vi behöver tänka på de här sakerna. Det andra rådet, är att du ska använda någon form av lösenordshanterare. Lever du helt i Apples värld så kan du använda deras Keychain, alltså det som finns inbyggt i deras system. Lever du helt i Google världen så kan du använda deras Chrome Password Manager. Men om du blandar de här världarna så behöver du en tredje part som hjälper dig att lösa detta. Um, jag har själv valt att köra OnePassword. password jag är inte affilierad med dem på något sätt, de har inte betalt för att jag ska säga det här. Och det finns andra alternativ där ute, men när jag frågar runt mina internetskäggiga vänner så pekar de flesta på OnePassword password och säger att de verkar vara de som hanterar det här på bästa sätt. och Vad du gör där är att du signar upp, för det är nu en prenumerationsmodell då, och sen så får du en, en plugin i dina webbläsare, du får en applikation i din, i din Iphone du får, eller i din Android. Du får en tajt integrering in i appar och, och alla inloggningsformulär och sådär. Där du då kan få hjälp och, och ha unika lösenord för varje tjänst som du använder och det är då en, en bra grej att ha det. Um, och den tredje saken som jag vill rekommendera det är alltså att du slår på den här autentisering överallt där det finns. Och det betyder helt enkelt att första gången du försöker logga in på en tjänst ifrån en, en ny maskin, en ny enhet och med viss regelbundenhet, i regel därefter, så räcker det inte bara med ditt lösenord utan de måste kunna skicka en bekräftelse till, din, till ett sms till exempel, så att du får en kod i telefonen och sen måste knappa in den i formuläret. Eller att du använder Googles Authenticator eller någon annan sån här tredjepartstjänst liksom för att bevisa att, att du är du. Och, och Poängen med en tvåfaktorautentisering egentligen det är att, att det ska handla om någonting som du vet och någonting som du har. Alltså du vet ditt lösenord och du har en, en enhet någon annanstans där du då kan bekräfta att, att du är du. Um. Sen kan man fortfarande ha, följa det här gamla rådet att du har ett sånt här jätteenkelt lasklösenord som du använder på alla andra tjänster. Men det är inte att rekommendera längre för att det, det sätter liksom ditt mindset i fel, i fel riktning. Va? Det är så lätt att du använder det lösenordet på en tjänst som sen hänger ihop med en annan tjänst och sådär. Tvåfaktorautentisering, påslagen, Använd någon form av lösenordshanterare, keypass, lastpass, jag rekommenderar onepassword och eh, signa upp för tjänsten var I upon, så att du får en påminnelse varje gång det sker en ny sån här läcka. Det här var en sak idag med mig Joakim Jordenberg. Idag handlade det inte om någonting så här dagsaktuellt direkt utan det var mer ett, ett tips, någonting som jag vet att många undrar över och som vi behöver fundera på. Eh, imorgon ses vi igen, en ny en sak idag, imorgon bitti.